Vi står här med Bengt-Arne Molin som är vd för Sony Mobile Communications i Lund. Och ni har precis kommit överens med facket om hur många som ska få lämna bolaget. Ja, det stämmer. Vi har idag kommit till avslut med det och är överens med facket. Hur har förhandlingarna gått? Jag tycker det har varit en konstruktiv anda. Det finns ju många saker som man måste ta hänsyn till. Men i det stora hela så tycker jag vi har haft bra samarbete, bra dialog med facket. Och vi har kommit fram till vad vi tycker blir det bästa för bolaget framöver. Och vad vi kan göra för våra medarbetare också som tyvärr tvingas gå. Och det är 575 anställda som sägs upp och så är det ungefär 400 konsulter som får lämna. Och vad kommer hända för de här personerna nu? Ja, det är ju inte så att alla lämnar över en natt, utan detta är en process som kommer att pågå under hela det här räkenskapsåret. Men det första som sker då med de anställda är att när vi har gått igenom alla, alltså det är rätt så mycket administrativ apparat, men sen kommer vi om en veckas tid och framöver att vi tar alla individuellt. Och vi kommer att ha arbetsplaner för alla individuellt, så att en del kommer att lämna lite snabbare och en del kommer att jobba kvar en tid innan de lämnar. Och samma är det ju konsulter, att det kommer att ta en tid och efterhand så kommer de att lämna verksamheten. Sen har vi rätt mycket program och aktiviteter som vi planerar för alla våra medarbetare som kommer att lämna. Vad är det för program som ni kan bistå med då? Ja, vi lärde oss väldigt mycket förra gången. Vi hade ju aktiviteter som funkade väldigt bra för att säga. Och vår ambition är att göra om ett sådant paket och förbättra så mycket som möjligt. Vi tar såklart också hjälp av Trygghetsrådet. Och det samarbetet vi har med FIS tycker jag fungerar väldigt bra. Vi har många beröringspunkter, inte minst arbetsmarknadsåtgärder. Så att det finns rätt mycket vi gör och planerar. Och Sony Mobile är ju en tongivande aktör i regionen också. Hur kommer ert samarbete med övriga regionen se ut framöver? Ja, alltså, vi ska komma ihåg att vi kommer vara en av de största arbetsgivarna här framöver. Så att vi kommer fortsätta med kraft och vara en stark arbetsgivare som ligger framkant i tekniken och kommer att utvecklas bra framöver. Tack så mycket. Tack.